Hello, is anyone in here? I'm gonna clear this building. If one of you are in here, you're fucking dead. So speak up right now. We need to go on the top and track. Dude, you're... Which building are they in? He said he was shot from this building. So there's one in this building. Have you been on top? No. Okay. But I heard someone across the street on the roof say something. Well, I'm going up. See you later. All right, I'll cover you. Det är flera stycken där. Ja, okej. All right. Nej, jag ser bara... Han kanske har loggat nu. Han har slutat skjuta. Okej, bara för att få... The door is locked. Which one? Vilken byggnad pratar vi om? The one to the right? Yeah, this one. Oj. Ja, vi skjuter upp en dörr som har låst. One sec, dude. I'm gonna take up my lockpick. Spanar du ner Tom, eller? Nej. Det har låst dörren. Peter? Det var, jag såg något som sprang ner igen. Är det norr, eller söder, eller öster? Nu, Ola. Vi är, jag är i byggningen med Rice. Vi har övat. Jag tror du säger. Det är en lejlighet som har låst där. Oj, jag kraschade. Jag såg något som sprang upp. Tror jag. Jag är utanför byggnaden. Det finns en röd knapp på dosan. Tryck på den. Sen... Sen trycker på den en gång till åt den rådet, då stänger av hela strömmen. Men spelar han kvar där inne eller? He's in here, watch out dude. Vet inte. Ja, han är inne, han har låst dörren. Mitt spel kraschade så jag... He's dead. I don't know if this... Good job, I'm gonna clear, I'm gonna push him. Okay. All clear, yeah, all clear. Rull. Jag drepte en. The door's blocking me there. Yeah, thanks. I'm not enclosing the door. Do you know who it is? No arm bands. I have no idea. Maybe it, maybe it's a ranger. Säg att Hybris är någon byggnaden, så att inte de springer ut för att jag är sjuk. Yeah. Hybris is north of the building. He's sick, so don't go there. Yeah. Jag skulle inte sagt du smittat dem, Peter. Du, de skrek åt mig att springa bort och sköt dem i, så de vet om att jag är sjuk.